Denna gång, guys, är det inte Nocco time. Det är Monster Energy time denna gång. Det är Monster Energy, det var länge sedan. Jag är tillbaka med Monster Energy energidricka nu. Det är första gången på väldigt länge. Ja, så ser den ut. Det är den här smaken. Vet inte vilken smak det är, men det är Monster Energy Ultra. Den vita, kan vi säga, ja. Nu kör vi. Det blir läskande ljudet. Kanske inte lika läskande som Nocco, men... Det är lite svårt att öppna. Nu. Fortfarande lika läskande ljud. Ja. Inte lika god i lukten som Nocco är. Nej, jag gillar Nocco mer. Sist såg det ut till hårstrå. Jo, det var det. Nu kör vi. På länge. Jag gillar lukten, men inte lika god som Nocco. Nej. Det smakar lite päron. Det smakar lite päron smaken. Mm. Inte lika god som Nocco, men den är bättre än Nocco Cola. Ja. Mm. Varför jag inte tog fram något glas och ser färg? Färg, det är mest när det är Nocco. Sen var alla glas på tork nu efter de har diskats. Ja. Efter det har diskats. Ja. Mm. Men den funkar. Men inte lika god som Nocco. Nocco, det är fräscha i smaken. Ja. Det tycker jag, ja. Det var då första Noccon på väldigt länge, yes. Köpte den på hemmakväll, ja. Mm. Inte god som Nocco. Om jag får besöksätt så tar jag den 3,7. Ja, inte god som Nocco. Men det funkar. Jag tror jag fortsätter med Nocco fram till. Därför var sista Noccon, ja. Nej, sista Noccon, sista Monster Energy drickan. För jag dricker inte Monster Energy så mycket. Det är mer Nocco, ja. Mm, gott med Nocco när man var trött idag. Ja. Ja, men då får jag tacka för er som måste titta. Denna testa Monster Energy-videon säger jag gilla. Kommentera, prenumerera, sätt på en klar och dela. Så missar ni alla när ni säger. Glöm inte vad ni är bäst. Ha det bra. Hej, hej.